Nu hade jag tänkt att visa er min lilla loge. Och såklart, bredvid mig har jag The Crazy. Okej, här har vi min loge då. Här står mitt namn. Det kanske blir lite spegelvänt nu, men... Ja, och så går man in här. Oh shit. Det är svårt att ta sig in här med den här selfie-sticken. Ja, i alla fall. Här brukar jag liksom sitta och chilla. Eller ligga ner och chilla. Precis innan liksom jag ska upp och köra. Och ja, sen är det inte så mycket mer. Här är lite kläder utspritt. En liten klädhängare här. Och här står Peter bak. Han står där och chillar liksom. Och så här. Och jag står och chillar. Exakt. Så ja, det var inte så mycket mer att säga om det. Alltså, så ni får ha det nice.